Smörig. Oh wow. Oj, vad fin den här var. Bara i sig själv då. Girl. Och så får vi liksom jobba med den här. Oj, jävlar. It's too much. Mm. Oh my god. Oh my god. Den perfekta läppkombon. Hallå kompisar och välkomna tillbaka till YouTube-kanalen. Nu är hösten här. Och jag är redo för att börja igen. Det är verkligen första semesterdagen idag, så jag ber om ursäkt ifall det är lite snurrigt. Idag ska vi testa nytt smink. Vi har massa kul framför oss. Vi ska bland annat testa, det här är inte så nytt. Det, som ni vet, det här konceptet är saker som är nya för mig. Och jag har innan inte varit så här jättetaggad på att testa nyheter bara för att testa nyheter. Men nu har jag ett sånt koncept på kanalen, så nu gör jag det. Men så det är allting inte alltid nytt nytt utan det är nytt för mig. Men det här är NYX Plump It Right Back Primer som har fått, det har snackats mycket om den. Jag ska även testa Tarte's Key Largo Bronzing Drops. Drunk Elephant har ju sådana här som alla älskar. Jag har inte testat dem, men jag tänker att det här kanske är en bra kombo med dagens foundation som är Anastasias Beauty Balm. Som jag då beställde innan sommaren, men nu har blivit ganska mycket brunare, så jag hoppas att de kan lite färgmässigt väga ur varandra. Vi har lite andra Tarte-grejer, bland annat deras contour bronzer. Vi har Urban Decay's nya setting mist, alltså all nighter fast i typ hyaluronic acid. Mer, nej, det är sånt att den ska vara glowy. Det är bara att den har, den ska vara mer liksom återfuktande, för den har hyaluronsyra, vattenmelon och något typ av fruktextrakt. Står det vad den ska ha för finish? Skitsamma, vi tar det då. Vi har en jättefin palett från Kimchi Chic som jag fick innan sommaren. Den här heter Lime Show. Jag tänker att vi ska leka med den här. Hur fin. Jättefin. Lite nya läppprodukter, bland annat. Den här är inte alls ny, men jag har haft den i mitt sminkskåp så himla länge. Jag tänker att det kanske är dags att testa den. Vi får se, eventuellt. Så det är det som ska hända idag. Och jag tänker att vi dyker in. Jag har lite X-lash patches. Det här är ingen nyhet. Jag behövde dem idag. Låt oss börja med, actually, jag insåg att jag har en lite så här läppgrej från Art Deco som jag tror jag har slängt förpackningen på, och den har inget, det står bara Art Deco på den, det står inte vad det är, men jag tror att det här är någon form av så här läppbalsam. Så jag tänkte att vi börjar med det, för det är liksom, ni ser, det genomskinligt. Oh, wow. Det är typ både luktar Labello och känns som Labello. Jag har inte använt Labello, Niveas Labello på hur många år som helst. För att jag, Nivea är inte cruelty free, så jag använder inte dem. Mm. Smörig, I like. Okej, låt oss köra då på NYX Plump It Right Back. Det står With Avec Electrolytes Mix. Skitsamma, plumping, serum och primer. Skin instantly feels and looks plump. Use alone or with foundation. Andra ingrediensen är glycerin, så jag antar att den är silikonbaserad. Not that it really matters, to be honest. Kommer jag ändå testa den. Okej. Den här är då är ganska tjock. Så min första liksom impression är väl att den är kanske lite sån kladdig som milksy. Eller? Känns inte lika alltså klibbig. Eller jo, det gör det nog. Jag ser om att det fastnar i den. Ja, det gör den då. Okej, så det är en sån liten klibbis helt enkelt. Okej, jag vet inte hur bra det kommer gå med de här bronzing dropsen då, alltså i kombo. Jag ska bara hitta en liten spegel. Oj, ja, man ser väldigt så glowig och fräsch ut. Jag tänker att jag går in med Tarte's Key Largo Bronzing Drops. Det står så här: shake well, mix with moisturizer or complexion for a bronze glow. Kanske blir lite svårt att utvärdera NYXen om vi nu går in med den här bronzing dropsen, men jag skiter i det. Jag tycker NYXen känns väldigt bra. Det känns som att den är klibbig, som att den kommer få liksom sminket att hålla längre, och jag gillar såna primers. Men grejen är att vi kommer ändå gå in med Urban Decay Setting Spray över sen, så att jag kommer inte kunna avgöra hur den jobbar själv för att få sminket att hålla. Men jag känner mig väldigt återfuktad, och det ser ju den att den ska göra. Och plampad också, om jag ska vara helt ärlig. Så positivt första intryck av den. Vi går in med Tarte's Key Largo Glow Bronzing Drops.
Och egentligen vill jag testa den här någon gång utan smink. Eller blanda den i min foundation. Jag hoppas att ni ser nu. Jag ser ju inte. Oj! Oj, det kommer ut jättemycket. Så mycket som vi inte använder. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Vi kanske testar att jobba in den här med en borste då. Oj! Oj, vad den var fin i sig själv. Okej, jag vill nästan typ inte ha en bas. Nu har jag som sagt inte testat Drunk Elephant. Jag vet inte hur den jämför sig. Men... Oj, vad fin man blev. Jag tog på tok för mycket. Eller alltså på handen. Men den här mängden som jag använder nu... Gud, vilken solglasögonbrännare jag har fått. Ska ta lite till och se om det går att bygga upp den då. Nu när jag ändå har massa på handen. Ja, det går definitivt. Oh, wow! Oj, vad fin den här var. Bara i sig själv. Ja, jag kanske använde lite för mycket för att jag hade så mycket på handen nu. Men man blev otroligt fint bronsig. Alltså verkligen, jag har använt sån här innan. Inte just då Drunk Elephant. Jag ska bara ta en ren borste och få bort, alltså suga upp lite produkt. Jag har liksom tyckt att man blir fläckig. Och jag tycker inte jag blir fläckig av den här. Men det kanske också har att göra med att jag redan har en bränna. Och att jag har, min hud är ganska liksom jämn i hudtonen. Men... Så jag har liksom innan inte kunnat använda såna här produkter själva. För jag tycker som sagt att man ser fläckig ut. Men den här var jättefin. Och fick, man fick väldigt fint glow. Godkänd. Okej, okay, så till lite the star of the show. Det här är då Anastasias Beauty Balm Serum Boosted Skin Tint i nummer 9. Och jag köpte den här som sagt innan sommaren. Innan jag fick en bränna. Så det här är nog egentligen typ inte min färg just nu. Men jag tänker att vi... Om det inte är en färgmatch så kommer vi fixa till det sen med bronzer. Tanken är att vi testar den för att testa produkten bara. Och, fast, vänta lite nu. Ja, men det här kan gå. Vi gör så här. Okej. Ja, men lite ljus kommer den vara. Jag glömde läsa vad det är den ska göra. Serum Boosted Skin Tint. Okej, så det är en skin tint, så det är låg finish. Tinted Solid Serum that blends skincare and makeup with 8 potent ingredients for radiant smooth complexion. Its silky texture ensures seamless application for natural and even glowy finish. Den här är också känns som en sån här borste... Man ska blanda ut med en borsteprodukt. Jag gillar de här make-to-make-borstarna för att blanda ut foundation. Eller så här. Ja, ni fattar. Skin Tint Foundation. Okej. Den här blandades in väldigt, väldigt lätt. Inte mycket täckning. Jag går in med mycket mer bara för att testa liksom och se hur det funkar på huden. Lite mer på näsan. I pannan. Okej, det är verkligen låg täckning. Men det känns som att man kan bygga upp den lite. Det känns som att man skulle kunna bygga upp den från låg. Kanske inte hela vägen till medium. Men den har ändå lite byggbarhet. Ni ser här att det jämnades ut ganska mycket. Alltså färgmatchen var inte så off som jag trodde den skulle vara. Okej. Okay. Den täcker ju nästan ingenting som jag sa. Låg täckning och det är det den säger. Men den ger en väldigt fin glowy finish. Jag går på mig lite till bara för att jag som sagt vill testa. Hur bra. Men det är tredje gången jag går in på näsan. Jag som sagt har ju lite solglasögonbränna. Så den täcker ju ingenting. Men den sitter väldigt, väldigt fint på huden måste jag säga. Den var jättefin. Den sätter sig lite. Men ingenting som stör mig. Men den sätter sig lite på de liksom, torra områdena runt näsvingarna. Men annars så tycker jag att den sitter ganska fint faktiskt. Så att jag har verkligen noll problem med min hud just nu. Så att jag kan liksom inte avgöra om du är jättetorr eller har mycket textur liksom. Så här. Den är fin. Men jag skulle inte säga att den är unik på något sätt. Och lite byggbar. Men inte särskilt mycket. Så
Vill du ha någonting som är lågtäckande och lätt att använda och lätt att blanda ut med en väldigt så lystrig finish, så är den här fin. Vi ska swatcha den här på handen bredvid Kajas Dewy Sticks. Och se vad skillnaden är på dem. Kajas är mer täckande ser jag. Man behöver liksom blanda ut Kajas. Vet ni vad? Den är väldigt lik Kajas Dewy Stick eller BB Stick eller vad man kallar den för. Men Kajas är lite mer hudliknande och den här är lite mer glowy. Så gillar du Kajas BB Stick så är det här ganska likt men lite mer lyster. Det var mina tankar so far. Nu, jag har bara en concealer i min testarlåda och det är Beauty Acts Hydra Luminous Concealer, Hydrating 16 Hour Long Lasting och Non-Creasing. Och jag fick alltså den här skickad till mig så jag vet inte riktigt om det är en färgmatch eller inte. Den kan vara på tok för ljus. 06C. Och Cold är ju bra för under ögonen. Men kanske inte så bra för finnar på mig. Oj. Gud vad den såg högblank ut på ett bra sätt. Okej, så här brukar jag göra. Sen brukar jag låta den torka in lite. Som sagt, den är ju kall då, så jag kommer inte kunna använda den för att täcka finnar. Men jag har ju inga finnar just nu ändå. Att täcka. Men jag tänker att jag testar blanda ut den här med en borste. Det här är en gammal Isadora-borste. En mini buffer. Men den här färgen ser ut att kunna vara väldigt bra. Den är liksom lite color correcting. Oj! Oj, jag gillar den här färgen jättemycket. Fin täckning, matchade in precis till min hudton, inte liksom för ljus, jag gillar inte för ljusa concealers. Oh, wow! Okej, färgen är perfekt. När det kommer till finishen, vart la jag den då? Där. Jag behöver ha lite till nämligen. Jag brukar köra ett lager och blanda ut liksom. Sen brukar jag lägga lite till där jag är som mörkast, så här. Låter det torka lite. Finishingmässigt ser den inte lika perfekt ut kanske. Jag vet inte, jag får låta den sitta ett tag. Man kanske får jobba in den lite med fingrarna också. Okej, jag älskar den här färgen. Den är en perfekt match för mig om jag liksom inte vill ha någonting uppljusande utan bara täcka. Vi låter den sitta på. Se hur den torkar ner. Så går vi tillbaka till den här i slutet av videon helt enkelt. Nu ska vi testa lite Tarte-produkter, lite mer. Ni kommer se att det är Tarte-produkter genom liksom hela videon. Men jag fick minis i både deras typ contour kan man säga och deras rouge. Så jag tänkte jag ska testa dem. Sen har jag en bronzer också om den här är för kall. Jag brukar inte contoura så ofta men jag tänker att vi testar idag. Så det här är alltså deras Sculpt Tape Contour i Cool Bronze. Som ni ser. Helt ny. Aldrig testad. Och man ska bara twista va? Så. Och sen så ska man då. Girl. Ta det lugnt. Alltså det är ju någonting väldigt satisfying med att applicera den här grejen. Man kan göra den så. Vadå? Hur ska det här sluta? Alltså, när man blandar ut det så ser den inte jättecool ut, men det återstår att se. Vi kör än en gång en liten borste. Det här är någon Flair Limited Edition Cream Blending Brush. Och så får vi liksom jobba med den här. Åh, jävlar. Men här gjorde den sig jävligt fin, hörni. Jag trodde att den skulle vara för ljus för att jag är så brun i pannan just nu. Men, vet ni. Jag ska ta bort lite produkt och typ göra näsan med den här lilla så kan vi göra använda lite större till. Oj, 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 det här. It's too much, girl. Hur gör folk med sånt här? Jag är liksom absolut inte så bra på contouring, uppenbarligen. Jag har inte heller använt den här produkten innan så jag vet ju inte hur. Vi kör en gammal, ännu äldre Isadora-borste. Och försöker att jobba ut den här innan den torkar ner för mycket. Nej. Alltså, inget fel på produkten.
Men jag kan inte utvärdera den för att jag gillar liksom inte så mycket contour. I och för sig, den här sidan blir ändå, jag borde inte dra ner den där, men den blir ändå ganska snatched, jag vet inte. Jag har inte testat så mycket contourprodukter. Vi gillar inte contourprodukter. Min näsa blev katastrofal. Den här får vi bara försöka. Jag tog liksom alldeles för mycket. Sådär ut med foundationborsten. Jag vet inte, även om jag liksom såklart blandade ut, jag tar lite till nu bara för att få tillbaka lite definition. Blandade ut med, det känns som att den var så vattnig på mig. Alltså det känns inte som att den gjorde så mycket. Eller ser ni? Kolla. Det känns som att den hade ganska mycket färg när man liksom applicerade den. Men så fort man blandar ut den då bara typ lite, eller? Jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet inte, jag behöver ha lite tid på mig att bestämma mig för vad jag tycker om den här. Som sagt, jag har inte testat många kontorprodukter, men jag har testat bättre kontorprodukter. Nej, jag gillar inte formulan. Gillar inte formulan. Färgen är okej, men jag gillar inte formulan. Den är för vattnig för en contour. Jag tycker att en contour ska vara mer, man ska liksom, den ska vara krämig, man ska jobba ut den och sen ska den torka in liksom. Och inte min grej. Men vi testar deras rouge. Det här är deras blush tape i pink. Än en gång, helt oanvänd. Oj, den här kommer vara väldigt diskret på mig tror jag. Har en liten rouge borste. Oh, wow! Det här måste varit någon form av highlighter och rouge igen, men den är lite för ljus för mig, eller nej, vet ni, den är inte för ljus för mig, men jag gillar ju ganska mycket rouge och den här syns inte jättemycket på mig, det är väl mest det. Men den här kändes också som att den blev fläckig. Är det basen under kanske? Den är väldigt highlightig, eller? Kolla. Jag vet inte om liksom, ni ser, men den är liksom, den känns mer som en rosa highlighter med och det är för att jag är ju i typ mitt mörkaste just nu, fattar jag också. Nevertheless, fin färg. Jag tycker bara, jag gillar inte de här formerna. Sen jag tycker de är för vattniga och de blir för, de blir lite fläckiga på mig. Tycker jag. Vi kommer gå in med L.O. Cosmetics Infinity Bronzer i Luminous. Jag har testat denna en gång, nej, i Endless. Infinity Bronzer Luminous i Endless. Och jag har testat den en gång under Maggans event. Men då var jag så himla fokuserad på produkterna som Maggan släppte med LH att jag inte riktigt fokuserade på den här produkten. Så jag tänkte att jag skulle testa den lite idag. Nu är jag som sagt väldigt brun. Jag har en mörkare här som heter Forever. Men jag tror nästan att den kommer bli för mörk för mig. Låt oss öppna den. Låt oss se. Ja, den här är både för mörk för mig och den är mycket mer röd i undertonen och jag gillar mycket mer varma, gula, guldiga bronzers. Jag tar en Kaja F15 borste. Drar på lite på den och så här, slår av och sen så jobbar jag in den lite fint. Så här är det va. Jag har ju redan bronzer drops, ooh! Och contour och jag är brun som det är. Så det här kommer inte göra jättemycket med mig just nu. Men! Jo, kolla här vet du. Den här är en sån underton som jag gillar. Den är varm. Oj vad fint! Men i basen är faktiskt inte så ful. Den är faktiskt väldigt fin. I love it! Och vet ni, den här bronsen jämnade konstigt nog ut hela den här rouge-contour-grejen. Which I do like. Jag testar Urban Decay's nu All Nighter Long Lasting Setting Spray med Hyaluronic Acid. Den klassiska älskar jag. Alltså den vanliga, var är den då? Den är här. This is the classic and I love it. Jag tänkte ta en liten swatch på en grön skugga. Och så tänkte jag spraya den ena med setting spray. Och den andra inte med setting spray. Nej men gud, nu gjorde jag ett fel håll. Okej, okay, sprayar jag den. Eran högra blir det va? Där. Och så låter vi det torka. Och så ser vi om
Om den håller sig bättre än granskuggan, så länge ska jag spraya mitt ansikte. Mm, älskar misten. Mm, luktar vattenmelon. Oh my god, I love that smell scent. Jag brukar göra så här. Ja, man ska ju låta den här torka ner. Men låt oss se på handen sen. I slutet av videon så kan vi dra fingret över den ena som har setting spray och se om den håller bättre än den andra. Och på så vis vet vi hur effektiv setting sprayen är. Jag ska prima mina ögon jättefort. Jag kommer använda mig av min Gloss Gods That Base i nummer 3. Nej, vad är det nu? Jag har nummer 3, va? Och sen så kommer jag att göra lite ögonskugga. Okej, så jag tänker så här. Det här är alltså Kimchi Shakes Lime Show Palette. Och jag tänker att vi ska liksom använda oss av att vi kör en liten ombre-grej. Så vi kör nu ska vi se, den ljus, väldigt så ljus-limiga här. Sen så liksom går vi utåt, så kör vi den sen och sen den. Så vi gör en liten så V-form. Och sen så kanske vi lägger liksom lite glitter mitt på locket. Jag använder ganska mycket av deras ögonskuggor. Och gillar typ alla. Liksom across the board är de bra. Så låt oss se om vi känner samma sak för den här. Men jag tänker så här då. Att egentligen så väljer vi en borste som vi kan packa på med. Så det här är alltså Flairs 305. Den är liksom platt så. Men ändå lite fluffig. Så man kan liksom packa på bra med den. Så jag börjar alltså med den ljusaste. Nästan lite gula färgen. Och så lägger vi den här. Längst in. Vi kanske lägger den runt hela ögat så här faktiskt. Och så går vi liksom. Vi håller oss på det rörliga locket, men vi går lite ovan. Vi kommer blanda sen. Vi bara applicerar nu. Och den är ju som ni kan se otroligt pigmenterad. Så vill man ha pigment så är ju Kimchi Chic absolut rätt varumärke för den. Jag kommer behöva lite puder. Vi får avsluta med det sen. Det är alldeles för glowy. Sen så tar jag samma borste och så går jag in i då den färgen här. Så lägger vi den på liksom mitten av locket. Försöker liksom blanda ut lite mellan de här färgerna. Behöver inte vara perfekt på något sätt. Känner jag. We'll fix everything later. Just apply it for now. Och sen så, ja, men vi kan ta någonting lite mer fluffigt. Så vi kör kanske en flare. The fuck is this then? Jag vet inte ens vilken det här är. Den är lite längre och lite fluffigare. Och så tar vi den mörkaste färgen. I den raden då. Och sen så lägger vi den här ute. Och så försöker vi liksom forma den till någon mer, om ni fattar. Någon sån här form. Jag tar en sån här borste. Det här är en jättegammal borste. Men ni ser att den är väldigt spetsig. Då tar vi den där mörkgröna och så gör vi en väldigt spetsig form av den här. Nu har jag lite svårt att bestämma mig för om vi ska liksom skära ut den här och göra den väldigt grafisk. Alltså att vi liksom tar concealer på toppen. Eller om vi bara ska blanda. Men vi börjar med att blanda. Jag tar en, alla mina blending brushes, jag tvättade borstarna igår så att de ligger där nere. Så jag har massa rena där nere men jag orkar inte hämta dem. Så jag tar en jättegammal typ glossier eyeshadow brush. Men någonting fluffigt som man kan bara... och jag tror jag tar den ljusaste färgen, lite på den, slår av. Så jag har någonting att blanda med liksom. Och så blandar vi bara överdelen så här. Känner mig väldigt citrusig. Mm. Nu vill jag använda glitter och jag tänkte att vi skulle använda, de har ju två skimmer här nere också, men de ska jag nog inte använda. Jag tänker verkligen använda glitterna på mittenraden och jag tänker att jag ska ta den här i mitten och kanske den här längst in och så får längst ut biten vara matt. Så, låt oss hitta någon platt borste, det här är någon random gammal Isadora eyeshadow brush, men ni vet, en sån här platt concealerborste. Och så går vi in med det lite ljusare glittret. Oh jävlar, de här är så krämiga. Okej. Okay. Och så kör vi. Oh wow! Alltså, your girl loves glitter. Såg jag att jag typ applicerade den med två duttar liksom. Det jag gillar med deras glitter är att de är glittriga, men de är också liksom, de har någon form av krämig formula. Så
de appliceras väldigt lätt och håller sig där de är. Sen får man lite fallout. Ni såg att jag fick en här nu. Den kan vi ta bort väldigt lätt. Men eftersom att den är lite krämig så blir det liksom inte så mycket fallout. För fan vad fint glitter. Okej, okay. Då kör vi det andra lite grönare glittret då på locket. Bara liksom den här. Oh my god. Oh my god. Och så ser ni lite fallout. Det är typ. Jag har ingen fallout. Oj. Wow. Jag vet inte vad det här påminner mig om. Det här påminner mig om J.Lo's Versace klänning som hon hade på den här röda mattan som blev så känd. Ja, nej men alltså så här. Fulare kan man vara och mycket sämre, betydligt mycket sämre ögonskogspaletter kan man ha. Den här var jättefin. Om du gillar grönt och glitter och färg så skulle jag säga spring. Bra, då ska vi testa lite mascara. Och vad har jag idag? Jag har en mini av Tarte. Nej, vart är den? Där. En mini av Tarte Tubing mascara. Och det är en sån här, jag öppnade den förut och bara kollade. Men det är en sån här liten silikonborste. Så jag ska bara börja mina fransar och så testar vi den. Så jag spelade in hela mascara-delen med fel ljud. Jag sa att den var okej. Okay. Den var inte... De blev ganska långa, jag gillade det. Men jag gillade inte hur den separerade och klumpade nästan lite för mycket. Liksom. Men, och liksom grejen med det är ett bra betyg för mascara. För ofta med mascaror så blir det katastrofalt. Eller bara väldigt dåligt. Och, så att liksom, helt okej okay är ett bra betyg. I alla fall. Ingenting jag kommer att använda jättemycket. Jag ska testa lite NYX läpppennor. Jag har dem här. Som är ganska bruna. Jag har inte ens öppnat dem än. Och jag tänker att det blir fint med lite... Jag ska inte använda för mycket. Men ett grönt öga blir det fint, tänker jag. Jag tänker att den här färgen blir fin. Det här är alltså färgen Make a Statement. Och det är en sån här vanlig vaxpenna. Jag ska, som sagt, ska försöka inte överdriva. Vänta lite. Jag ska bara dra på lite. Jag har så himla pigmenterade läppar. Så ska jag... Tona ner dem lite med foundation. Mm. Det blir lite Brat Summer. Vet ni vad Brat Summer är? Okej, okay, jag är millennial. Gånger 1000. Så jag vet nog inte 100 vad Brat Summer är. Men det här är min, vad jag tror att det är. För det är väldigt så Gen Z. Eller... till och med en ännu yngre generation. Som sagt, jag har inte svaret, men när jag tänker på Brat Summer så tänker jag att det är en stil som är typ lite så här Charlie XCX, alltså att man är liksom lite cool. Och för mig är den här läppen lite Brat Summer. Jag har fått ett läppstift från Smashbox. Och det här är alltså deras Legendary Prime and Plush Lipstick i Recognize. Den är liksom lite varm och jag tänkte som sagt en gång att det skulle vara fint till det här ögat. Så nu testar vi. Jag tänkte rätt. Mm. Jag bara blända in det här. Den här läppen lite. Ta den igen. Vad fin den här läppen var. Jag hade gärna haft ett glans till den här. Grejen är att jag har... Jag tänker inte använda det här metalliska glanset som jag visade i början. Men jag har en... Gud vad fint, jag gillar verkligen den här färgen på det här läppstiftet. Verkligen nude, varmt nude. Jag har Tarte Maracuja Juicy Lip. Den är sån här liten. Och det här är alltså färgen Orchid. Mm. Oh my god. Oh my god. Den perfekta läppkombon. Gud vad den var trevlig. Mm, den var verkligen som Hourglass Glossy Lip Balms. Det här läppen var... Exakt det jag tänkte mig. Okej, låt oss gå igenom allting vi använt idag. Art Deco's läppgrej, som Labello som jag sa. En trevlig läppgrej, inte mer än så. Jag gillade NYX Plumped Right Back väldigt mycket. Jag tycker den påminner otroligt mycket om NYX. Nej, om Milk menar jag. Och alltså den här då, Hydro Grip. Och om jag gissar rätt så är den här förmodligen mycket billigare än vad den här är. Det här är 30 mil.
Det här är 45 mil, så det är lite mer än denna. Men jag kan lägga upp prisjämförelserna i bild. Sen så körde vi alltså Tarts droppar. De var jättefina. De här kan jag tänka mig att använda själv utan någonting. Och även jag ska testa dem i en video i vintern när jag är lite blek. För att bronsa upp huden, helt enkelt. Jättefina. Alltså gillade verkligen. Nu är jag ganska sugen på att testa Drunk Elephants sådana. Balmet, alltså eller foundation eller sticket eller vad man vill kalla det för, tinten från Anastasia. Den var fin. Men det var liksom en klassisk lågpigmenterad produkt. Som jag sa, ganska lik Kaja Stick. Jag kan lägga upp en prisjämförelse med dem också då, per gram liksom, vad de kostar. Den här var som jag sa lite mer glowy än vad Kaja Stick är. Så lite kanske mer lättbländad, lättanvänd. Men Kaja Stick är det också. Så jag kan ju egentligen inte säga så. Men den var fin. Är det någonting som jag kommer använda jättemycket? Med tanke på hur många baser jag har. Jag vet inte. De är för sig smarta att resa med. För de räknas ju inte som flytande. Så det gillar man ju. Concealen. Ja. Det var det här jag misstänkte. Jag gillar färgen jättemycket. Men jag ser att den har torkat ner lite i mina rynkor. Och så här. Concealers lägger sig alltid i de fina linjerna. Men ibland kan man se att det så här ser lite torrt ut. Och det här tycker jag tyvärr att den gör. Och det är en luminous concealer. Så jag tycker inte att den ska göra det. Men den har ju hållit sig luminous, kan jag väl säga. Men den kan få en 7 av 10. För jag gillar färgen så mycket. Men jag tyckte inte formulan var perfekt. Tarte's contour. Jag tror att jag har sagt tillräckligt om den. Och vad jag tycker om den. Inte min grej. Produkten i sig, en sån typ av produkt är inte min grej. Och den formulan gillar jag inte. Samma med rougen. Den var för ljus för mig just nu. De har säkert mörkare färger. Men jag tyckte den var lite för highlightig. Den är verkligen... Ja, det var lite för mycket highlighter för mig. Det var en mening jag aldrig trodde jag skulle säga. Och sen LH's bronzer måste testa mer i sig själv. Men den såg väldigt, väldigt fin ut. Och den lyckades faktiskt jämna ut den här rouge kontorsituationen som jag hade väldigt, väldigt bra. Och sen sprayen då. Just det, det ska vi ju testa. Okej. Okay. Så. Nu ska vi se här. Här. Det här kommer inte gå att visa. Här har vi den här ögonskuggan som då inte har. Vad heter det? Setting spray på sig. Och den har. Jag hoppas att ni ser nu. Jag vet inte om ni ser. Jag hoppas verkligen det. Ja, den rör ju inte på sig. Den rör på sig. Så att rent om den sitter mässigt. Det ser ni skillnaden. Alltså här. Så att den funkar. Och den ger mer glow än vad den andra är. Jag tycker den andra är ganska bra med glow också. Jag tycker de är ganska lika faktiskt. Om jag ska vara helt ärlig. Det är inte jättestor skillnad på dem. Man kanske ska testa half-half på ansiktet någon gång. Med båda de två. Alltså original setting spray och den här. Ögonskuggspaletten var otroligt fin. Jag älskade den, det vet ni. Mascaran pratade vi precis nyss om. Det jag gillar med den nu som jag ser när det har gått lite tid är att den håller fransarna uppe. Och det är positivt. Och fransarna blev väldigt långa. Som sagt, det enda jag tycker är att den gör, den separerar lite för mycket. Men, och liksom klumpar lite. Men det funkar också med en sån här look tycker jag. Läpparna, alla tre produkterna, så fina. Den här läpparna älskade jag och jag älskade läppstiftet och maracuja-grejen. Ja, det var mina tankar för idag. Tror jag. Jag har en hel låda med maracuja lip oil så jag kan lägga in en video på det här. Där man ser dem. Och de ska testa på TikTok tänkte jag. Sen de har ju lite olika finishes och så. Typ plumping, non-plumping och så. Så de ser fram emot att testa. Hoppas att ni tyckte att det här var kul. Och att ni har hittat saker som ni är lite så här nyfikna på nu. Jag länkar ju som vanligt allting nere i beskrivningen. Tack för att ni kollade. Så ses vi nästa.